Är det din maka hade jobbat här i gruvan? Ja. Han var smed i gruvan, ja. Precis. Mm. Min maka har jobbat här. Mm. Han har också jobbat här. Han var elektriker här. Han var elektriker? Ja. Ja. Mm. Och nu i sommar så har ni varit ute och promenera. Och vad har ni sett då? Jag ser att byn har levt upp väldigt bra. Förändras. Ja, för det är väldigt fint. Ja. Vad är det som har hänt då? Ja, det är mycket som har hänt för mig, menar jag. Jag kommer... Det har blivit öppna landskap. Ja. Om 10 år tror jag Långban kommer att bli en blandning av kulturer. Olika kulturer, olika folk som känner sig engagerade. Hej Susanne! Tjena Kidane! Tjena! Han låter som gammal. Ja. Bra, den här är Långbanskogen. Idag, mycket jobb bra. Men jag kollar tillbaka nu, efter 6 månader, vad vi har gjort. Vi har ett team, islamik och katolik. En han arbetar tillsammans in en bra manier. En älskar arbetar tillsammans också nu. We have created a team. Innan sommaren visste jag inte att det finns något som heter Långban. Vi som är föreningar, ideella föreningar i Filipstad, vi ska vara med och hjälpa till den här personen som ska uppleva den här platsen, så vi alltid finns. Man tog upp sten ur gruvan, titta på den, vill vi ha good, no good. Vi har kunnat visa våra gäster, se platsen lever, platsen är värd att besöka, platsen är värd att lyftas upp. Det är det man håller på här. Och säger folk, vad gör ni då för någonting? Och då har vi kunnat berätta om det här projektet så långt vi har känt till. Kommer vara kvar i Sverige? Ja. Ja. Och jobba. Ja, inte sitta hemma. Det är inte bra. När sitter hemma varje dag jag råkar. 5 paket, 6 paket varje dag. När börjar här, slutar råka. Den här platsen kommer att hela tiden vara en jätteviktig minne för mig själv. Som en person, som en person som har jobbat här i Långban under 6 månader. Det var inte så lång tid, men ändå det var jätteviktigt för mig. Jag är säker att alla som fick jobba här eller praktisera här, alla deltagarna, känner så att de är arrangerade här. Engagerade. Ja. Inspirerande, Lena. Och lite oväntat, tänkte jag när jag tänkte på det här temat som är ett av era delprojekt då, från flyktingmottagande till samhällsdeltagande. Hur tänkte ni när ni kom fram till det här? Det här är nog vårt modigaste projekt, tycker jag personligen i alla fall. Det fanns så mycket som vi kunde göra egentligen och få titta på hur kulturmiljö kan vara en resurs för livsmiljöer och boendemiljöer. Och det är så mycket som vi gör också när det gäller fysisk planering och frågor kring barn och ungdomar. Och man skulle kunna tänka folkhälsoperspektiv och massor av olika saker. Men det var ju svårt i den tiden som var då ungefär för 2 år sedan när flyktingmottagandet i Sverige på något sätt började öka ganska mycket. Att låta bli att inte jobba med den frågan. Så det vi tänkte det var att egentligen inte så mycket kan kulturmiljö vara en resurs. Utan snarare hur är kulturmiljö en resurs för samhällsdeltagande och för människor som har kommit hit och vill etablera sig i Sverige. Så vi valde att göra vi sökte faktiskt samarbetspartner kring hur skulle man kunna göra det här. Finns det några där ute som har möjlighet att några idéer kring det? Och då landade vi till slut i Värmlands museum och Filipstads kommun. Det är också en region som har tagit emot väldigt många nya svenskar. Och de tillsammans med oss då riggar ett projekt
på det här temat med ett utvecklingsbidrag också från oss och från Region Värmland. Så det var så vi, det var så vi tänkte. Ja, ja, det verkar ju ha fungerat väldigt bra. Vi ska strax få höra det. Någon överraskning? Modigt var det. Men det var något, modigt. Ja, nej, men att det har fått så mycket publicitet tycker jag är en överraskning. Det har blivit, det har fått, jag trodde ändå att det här inte var så spektakulärt. Jag tänkte att vi är många samhällsområden i Sverige som behöver göra någonting här. Men det har fått väldigt mycket publicitet och det har funnits en... Det bor en pionjär på något sätt i det här projektet. Kring hur kan vi använda det här? Kan vi göra om det på andra ställen? Och det känns unikt. Mm. På så, även om jag vet att det är absolut inte så att detta är det enda projektet i Sverige. Det finns många som gör samma sak. Men ändå var det lite grann en våg som kom emot oss att, att det fanns ett enormt intresse kring de här frågorna. Mm. Vi är jättenyfikna nu, eller hur? På att höra vad de gjorde då för någonting. Så då ska vi låta Susanne Berggren och Jim Frölander komma upp på scen. Varsågod hörni. Och Susanne jobbade på Värmlands museum när det här projektet började. Nu är hon anställd i Filipstads kommun. Vilket Jim har varit hela tiden tror jag. Och ni ska få en halvtimme på er att berätta lite mer om vad ni gjorde. Välkomna. Tack. Tack. Vi vill alltid prata alldeles för länge, men vi är här hela dagen så det vi inte hinner säga härifrån får ni gärna hugga oss sen. Vi har så jobbat i Långban och ni har sett en kort sammanfattning redan på filmen. Långban kan man säga förutsättningarna gavs genom ett vulkanutbrott för 1,8 miljarder år sedan. Där fick vi den fantastiska mineralartsrikedom som finns där i berget. Och det har varit förutsättningarna för gruvdrift som har funnits från 1500-talet fram till 1972. Då blev Långban en kulturmiljö och övertogs av föreningen Värmländska industriminnen. 1991 så gick Värmlands museum in och ansvarar för verksamheten, att hålla det öppet för en publik, för allmänheten, genom visningar, genom utställningar och program. Så där är vi. När vi formulerade projektet, eller ni ska jag säga, då var inte jag inne än, men man utgick från parternas behov. Och den här miljön har så många andra kulturmiljöer, har jag förstått, stora vårdbehov. Både vad beträffar landskapsvård och byggnadsvård. Och verksamhetsmässigt så fanns det naturligtvis en nyfikenhet från museets sida att lära känna målgruppen mera. I Filipstad så har det kommit väldigt många nya som pratar olika språk, som får med sig olika erfarenheter. Hur möter vi dem? Hur lär vi känna dem? Hur formar vi en verksamhet som är relevant för alla parter? Det behovet fanns. I Filipstad så fanns det ett behov av att få fler egenförsörjning och av en ökad gemenskap. Ja, just det. De här siffrorna är ungefär från 2015 innan den så kallade flykting... Kallades för katastrof? Nej, jag kommer inte ihåg vad det var för någonting. Ja, innan det kom väldigt mycket folk hit som regeringen sedan beslutade sig för att försöka stoppa på något sätt. Det var ju ingen ny situation för oss. Den här hade vi haft i ganska många år. Att med väldigt, väldigt många immigranter, flyktingar inflyttade till kommunen. Väldigt liten kommun. 10 500 ungefär. Och vid den här tiden så hade ungefär 1300 utomeuropeiska immigranter bosatt sig i kommunen, alltså skrivit sig i kommunen. Och samtidigt så hade vi ungefär boende på förläggningen sådär 1200 personer. Så totalt sett så hade vi vid det tillfället, nu har vi fler för övrigt, det sättet, vid den tiden så hade vi väl motsvarande Libanons siffror då i befolkning och flyktingar och vad vi nu kan kalla det för. Så det var en ganska
jobbig situation faktiskt. För att märkte att försörjningsstödet, som då är en kommunal angelägenhet, gick upp så där en 400%. Vilket är ganska mycket för en liten kommun, för alla kommuner. Antalet elever i skolan ökade ju jättemycket. Landsbygden har väl aldrig varit speciellt bra skolmiljöer. Så där. Det är lite svårt att få resurser och det är svårt att få lärare och såna där saker. Och det blev ju inte enklare när det kom... nu är det 45% som har utomeuropeiskt bakgrund. Sverigedemokraterna växte så det knakade. 21% i sista valet. Nästa blir det nog lite mer. Så det var en situation som vi kände så här att vi måste göra någonting. Och det gjorde vi, och en del av det vi gjorde var bland annat det här. Men för att förstå hela den här processen, hur det kan bli så här, så har jag gjort några bollar. Väldigt många pratar ju om den här gruppen människor som... Alltså man fokuserar ju väldigt mycket på flyktingsituationen. Alltså, de kommer till en flyktingförläggning någonstans och så ska de utredas i 1 eller 2 år om de får stanna eller inte. Och den processen äger ju Migrationsverket. Det har ju inte en kommun någonting med att göra. Det är ju privata entreprenörer som öppnar förläggningar som Migrationsverket köper upp, som hamnar i en kommun. Och så har kommunen en del av problemet, fast man har vare sig pengar eller någonting att göra någonting för det. Och efter en tid då så väljer den här migranten som har fått uppehållstillstånd att skriva sig i någon kommun. Och som det har varit historiskt har 2/3 av dem som har kommit på en förläggning i en kommun har flyttat in i den kommunen där förläggningen ligger i. Så att har en flyktingförläggning så får du per definition väldigt många nyinflyttade. Och det är väl bra på ett sätt, fast det är ju dåligt på det sättet att kommunen har fortfarande inget ansvar eller någon som helst resurs för att faktiskt möta de utmaningar som finns. Utan då är ansvaret på Arbetsförmedlingen helt plötsligt, och då ska man etableras. Och då får man en väldigt bra... Jag har gått igenom alla kartläggningar av samtliga flyktingar i Filipstad och faktiskt i hela Värmland, ungefär 15 000. Och kartläggningar av de här individerna då, som sägs ibland då att ja, det är 30% som har akademisk bakgrund. När man börjar gå igenom och titta ordentligt så är det faktiskt bara 10%. Man får en kartläggning där en 21-åring har jobbat som frisör, lärare, målare och bilmekaniker från Arbetsförmedlingen. Alltså. Så undrar man egentligen när en 21 år. Och så måste man börja reda ut de här sakerna. Vad är egentligen kompetensen? Vad är det vi ska börja rota i? Och det har man alltså inte gjort under de här 2 åren som har varit hos Arbetsförmedlingen. Samtidigt så har ungefär 50% av alla kvinnor som går in i den här etableringsreformen kommer aldrig att slutföra sin nivå på SFI, som är svenska för invandrare. 70% av alla kommer aldrig att låta längre än till nivå C. Man måste ha nivå D för att få börja på grundskolesvenska. Och så vill vi att alla ska börja på gymnasiet, som 5% gör i hela Sverige. Då är det någonting som inte riktigt fungerar. Då har vi då helt plötsligt då, när man är nyanländ fortfarande, så är det helt plötsligt kommunens problem. Kommer de från den här processen, de har varit här i upp till 4 år, har inte kommit en centimeter i sin etablering. Och då hamnar de hos oss. Och i statistiken, varför jag har delat upp de här vanliga och nyanlända, det är ju att för efter 3 år så är man inte ens nyanländ längre. Då kommer man upp i statistiken så här som en plupp, som en vanlig människa, svensk, med vanlig svensk bakgrund, som en arbetslös eller icke inskriven på Arbetsförmedlingen. Och det första vi gjorde i Filipstad när jag började där för 3 år sedan, det var faktiskt att ta reda på hur ser det ut egentligen.
För vi måste ju liksom veta verkligheten för att på något sätt kunna göra någonting. Och där har Långban varit en väldigt viktig del i det arbetet att faktiskt ta reda på vad är det för människor som vi har här. En del av det som har varit väldigt viktig. Och då fick vi svara på den där frågan. Ja, när frågan kom. Kan kulturarv och kulturmiljö vara en resurs som resurs bidra till etableringen av nyanlända, de här bollarna som liksom har en form? Det finns resurser, finns definitioner nationellt för liksom vad nyanlända betyder. Och utifrån de här problemen, vi får liksom inte ens en kartläggning av kompetens. Så ser vi att det behövs helt andra arenor för möten. För att förstå liksom, människa till människa. Vad har vi för erfarenheter och hur passar de ihop med svensk arbetsmarknad till exempel? Eller utbildningsmarknad. Så vi antog den här frågan och formulerade utifrån de behoven som fanns hos de olika parterna. Så nyanserade vi dem genom att ta in varandras perspektiv och då fick behoven bli resurser för den andra parten. Och det landade i att vi kör framförallt två linjer. En praktisk kompetensprövning, praktiskt arbete som är uppdelat i landskapsvård och byggnadsvård med en handledare som var Geron som ni mötte på filmen. Som leder det praktiska arbetet. Och sen så sa vi det andra får vara besöksmålsutveckling där vi försöker skapa möten med målgruppen och lära känna varandra bättre. Och där kom Rima in då, som projektassistent till mig. Och så här jobbade vi då. Ni såg en hel del. Jag tror man får ganska mycket intryck från den där filmen och vad vi gjorde. Vi började med väldigt enkla uppgifter och gick igenom liksom rutiner på en arbetsplats. Vi skapade en arbetsplats dessutom där ute och försökte skapa gemensamma former för hur vi gör arbetet liksom i Långban. Det blev en arbetsplats igen kan man säga. Vi etablerade Långban som arbetsplats och nyår liksom för praktiskt arbete. Som ni ser, vi började med språk också direkt. Hur kommunicerar vi kring arbete? Hur höjer vi yrkeskompetens? Kommunikation också oss emellan och externt. Allt eftersom när vi börjar märka vart är vi i nivå? Vad är kompetenserna? Vad är motivationerna? Vad vill de praktikanter som kommer ut? Allt eftersom de möter olika uppgifter. Och vart finns handlaget? Så kunde några gå vidare i kompetenshöjning och till och med validering. Så att man gick därifrån som en certifierad röjsågare faktiskt. Och några har också tagit motorsågskort som ju är har ett faktiskt värde på arbetsmarknaden. Och det har vi kunnat se. Det är människor, en del kunde inte läsa och skriva när de kom hit alls utan börja med det. Här. Så att det, den här liksom praktiska verkstaden för att komma in i etableringen har varit otroligt betydelsefull. Samtidigt så förbättras ju utemiljön. Plötsligt så träder gamla spår fram som har varit, som du menar inte bara järnvägsspår, men man ser miljön, den öppnar sig. Så det, för oss så blev det hela östra sidan med effekterna av gruvindustrin, kopplingen till andra gruvmiljöer med gamla skolan. Herrgården, det gamla sågverket trädde fram. Så det är ju som en effekt av det här praktiska arbetet. Och vi bestämde att där ska vi göra en vandringsled som binder ihop hela besöksmålet. Inte bara det som har varit gruvnäring utan den led som redan finns i naturområdet binds nu ihop med den här leden via gruvmiljön. Och så får vi liksom hela kedjan från naturresurs som förutsättning för gruvindustrin då, som är en förutsättning för välfärdssamhället. Så det blir en fysisk ny produkt dessutom. Och samtidigt så pratar vi naturligtvis om det här hela tiden eller kommunicerar på de sätt vi kan tillsammans, deltagare och handledare. Så att den historien kommer med.
Rima jobbar parallellt med civilsamhälle och olika grupper, intresseorganisationer. Ett av de viktigaste besluten som vi fattade väldigt tidigt, det var att vi skulle organisera en gratis buss på lördagar. Vi ville dels förbinda Värmlands museum i Karlstad med den här utposten, ska jag tänka säga, men med långban, så att man faktiskt man besöker museet. Det tar bara lite längre tid, tar 4-5 timmar då, det där besöket, och det ligger i långban. Men vi organiserade en buss varje lördag. Och det var otroligt viktigt, för det var en tillgängliggörande också rent logistiskt är en stor utmaning beträffande kulturmiljöerna. Och i och med att vi hade den så kunde vi liksom gå med ett erbjudande ut i världen och fråga så här: hej, är ni intresserade av att komma ut till långban och göra någonting på lördagar? Och det satte igång liksom väldigt mycket effekter i civilsamhället. Vi hade ett midsommarfirande, vi deltog i ett midsommarfirande ute på långban, som det har liksom haft en tradition av föreningsliv. Och utifrån det så kom en fråga från projektdeltagarna, de som gjorde praktik. Skulle vi kunna fira vår nästa högtid, Eid al-Fitr, här ute också? Skulle det funka? Ja, det skulle kunna funka. Och Rima började prata liksom med de som hon trodde skulle vara intresserade av att samarrangera. Och vi hade ett mål att fylla bussen. Det skulle vara jättebra, 50 pers. Men i och med hennes kontaktnät liksom, i Filipstad framför allt, så kunde vi jobba med nya informationskanaler, ny typ av grafisk design och nya språk. Det gick väl inte helt in i museets plan. En experimentverkstad, vi har kanske inte landat ännu i en total överenskommelse alla parter. Och det blev 689 besökare på en dag, vilket är mer än, tror jag faktiskt, någonsin har varit ute samtidigt på långban. Som ni såg så var det ganska festligt. Det var arabisk mat till alla. Så det blev väldigt mycket mer folk än vi trodde. Mycket logistik, men också 35 ideella arrangörer. Så hela liksom mötet med studieförbund, föreningsliv, ideellt arbete. Det var jättemånga saker som kom in i det här arbetet. Och efter den dagen, kan jag säga, hade vi folk på bussen varenda lördag, för att alla visste om att långban fanns, att det var väldigt vackert och att det var en spännande plats. Rima översatte så att vi kunde ge guidningar på arabiska, vilket naturligtvis tillgängliggjorde platsen för många fler i Filipstad som hade varit utestängda tidigare. Så man kunde ta del av de traditionella delarna av besöksmålet. Men det infördes också nya små saker, så vi måste nu bygga en grillplats, tror vi, av mer permanentad karaktär. Men det var liksom många grupper som kom som ville vara där längre, grilla och dansa. Så att det där började också ske liksom, i den delen av platsen som har varit livsmiljön liksom, relaterat till gruvindustrin. Om man tittar på effekter som det här har haft då. Ja, just det. Det här är ju en del förstås i vårat hela arbete. En väldigt tydlig effekt som långban har givit, det är att vi har omförhandlat den här platsen lite grann och att vi har liksom satt den i ett bra ord, tvärsektoriellt sammanhang. Vi jobbar ihop med länsstyrelsens olika avdelningar, vi jobbar ihop med regionen, med museet, med kommunens olika verksamheter. Det är väldigt, väldigt många arbetsförmedlingar etc. etc. Det är väldigt, väldigt många inblandade. Och också ibland med målkonflikter som man måste också hantera. Men det är nog den värdefullaste effekten, för det fortsätter. Det har inte slutat med att projektet har avslutat, utan långban 2.0 och 3.0 kommer. Och bland annat då i den här arenan för praktisk yrkesbedömning. Vi kommer att komma till den lite senare i en effekt där, men den är väldigt, väldigt, väldigt viktig. Och som Susanne säger, hela mitt arbete har varit i alla sammanhang, det är att för det första tillgängliggöra. Om det nu är långban, en kulturmiljö, eller
en arbetsmarknad eller vad det än är. För vi måste ju titta, vi måste ju jobba med integration, inte med assimilering. För det är så vi gör i Sverige tyvärr. Vi säger integration men vi menar assimilering. Det är en väldigt viktig distinktion, så att vi måste också tillgängliggöra våra resurser och våra möjligheter som långbarn är en. För att flika in, det är en väldigt, väldigt enkel men konkret sak. På Arbetsförmedlingen, så, alltså många av dem som blev praktikanter hos oss, de hade redan varit där på en kartläggning, men det kan vara ett 10 minuter långt samtal i grupp på, med människor som har väldigt olika språk. Och du kommer ut därifrån och vi vet faktiskt väldigt lite om vad människorna bär på för kompetenser. Så att ha en praktisk yrkeskompetensprövningsarena är... otroligt jättevärdefullt. Det är inte mer komplicerat än så, men det är otroligt värdefullt. Och nu kommer, och det är bra för vissa, det kommer finnas digitala instrument nu på Arbetsförmedlingen som man ska skriva in sig själv digitalt och ange. Men tänker då att man inte är så väldigt bra på språk alltså, men man är praktiskt lagd och har liksom vissa kompetenser, hur ska de upptäckas? Det är en jätteviktig funktion. Mm. Och enkel och tydlig. Ja. Vi går vidare. Jag går vidare. Vi har så kort tid. Ja, jag vet. Jag vet. Ja. Om man tittar på de här effekterna på lite olika nivåer, på individer, så det som har hänt är ju att man i en offentlig miljö faktiskt bekräftar nya traditioner som en del av traditionsfirandet i den här kulturmiljön. Det är inte liksom, nu ingår också i Delfit faktiskt, jag hoppas verkligen att vi fortsätter med den, som en del av de traditioner som vi firar i den här kulturmiljön. Vilket var för många väldigt, väldigt viktigt att liksom få göra det i offentlig miljö på det här viset. Vi har ett par utav, ja egentligen Kidane som var praktikant och Teklu som jobbar på Vägvisaren som var där ideellt under den dagen och representerar platsen. De jobbar där, de äger, de är delägare i platsen. Bägge har riktiga jobb idag. Ja, faktiskt, ja precis. Och det blev också en arena för möten väldigt mycket under sommaren. Inte bara under Eid al-Fitr, utan möten närmare. Eller, alltså, man kanske bara betraktade varandra på avstånd. Ibland var det interaktion och för vissa så blev det liksom känslan av familj. Beroende på hur långa de här mötena var. Och för organisationerna, där är det mer komplext och vi kan gå vidare. Det här är en bild av Filipstads kommun, man brukar gestalta den med en gruvmiljö. Numera också med tillägget verksamheten i Delfit. Och vi tänker inte gå in på alla, men Jim kommer att berätta om en av de här, bara för att se vad får för konsekvenser i organisationsnivå. Egentligen så definierar vi ju, vi har visat ett antal behov, men den kan vi ju utveckla väldigt många fler behov som vi har definierat. Här är några stycken. Och alla behov får ju någon form av aktivitet. Om man tittar då på landskapsvård, byggnadsvård, vad är ett behov? Ja, då börjar vi med de här enkla aktiviteterna. Ja, vi röjer sly, vi byter staket, vi bygger en ny veranda. Vi gör de här insatserna som nu behövs och som vi faktiskt också med det utgångsmaterial vi har också klarar av. Men det här får ju effekter på individnivåer, på organisationer, på alla nivåer. Det som vi egentligen har här då, det är ju en effekt, det står OCN fönsterrenovering. Vad de här sakerna då ledde till, det är att ja, då gör vi en Open College Network. Det är en system som man kan validera kompetens som är likvärdig med skola i Europa. Då gör vi då, och då tittar vi från Riksantikvarieämbetets sida, hur bör ett fönster renoveras i en kulturhus, i en kyrka? För det finns ju liksom sätt att göra det. Då jobbar vi ihop med en fönsterfirma som gör det här, som är erkänt duktiga. Vi spesar in minsta detalj vad som ingår i att kitta ett fönster till exempel. Det är jävligt mycket kan jag säga. Men då har vi också ett instrument som vi kan säga, kan man det här? Man kan checka av de här sakerna en efter en efter en efter en. Ibland går det jättefort, ibland tar det jättelång tid.
Men då har du på något sätt en sätt att validera kompetens mot ett reellt behov och ett faktiskt hantverk. Det gör vi nu. Vi gör det tillsammans med Länsstyrelsen, vi gör det i Långban och vi har fått en bra sudd pengar att faktiskt göra det. Och så kommunen är med och Arbetsförmedlingen är med och alla är med, privata näringsliv, för att få till det här. Och det är bara en liten, liten del. Och det är ett sätt, om vi går tillbaka till bollarna och alla som så att säga inte klarar nivå D på SFI, men kanske faktiskt har en hantverkskompetens. Ja. Så är det en väg in att formellt ändå kunna bekräfta den kompetensen och hitta en väg in i yrkeslivet. Samtidigt som vi får kompetens inom byggnadsvård som vi levandegör kulturmiljön och ger möjlighet att skapa en relation. Samtidigt som vi får organisera ett tvärsektoriella samarbete. Samtidigt som vi får, alltså det ger väldigt stora effekter fast det kan verka så väldigt litet. Men är man seriös och faktiskt pinpointar behoven och faktiskt försöker specificera dem väldigt, väldigt, väldigt noga, så går det. Vi gör samma sak i äldreomsorgen i Filipstad, vi gör samma sak mot förskollärare, alltså alla de här yrkena som faktiskt går att specificera. Det gör vi löpande. Ja. Vi ska avrunda, så den här får vi inte glömma. Vi har konstaterat att kulturmiljön kan vara otroligt värdefull konkret i såna här liksom som arena till exempel. Men om man tittar på liksom vilka delar av kultur, utan att komma verkligen från den världen, men den är värdefull som källa, kunskapskälla, ja. Vad har vi de här bevara, använda? Bara det, att förstå slaggstenar, massa slaggstenshus i Filipstad. Var kommer de ifrån? Varför ser Filipstad ut så här? Ja, det kan man få veta. Det som vi, och sen har, att använda det är ju som den här arenan, till exempel som praktisk yrkeskompetensbedömning med våra behov av vård. Liksom. Ja, men de kan vara jätteresurser i den verksamheten. Det som är riktigt spännande, det är när vi börjar utveckla det här som handlar om omförhandlingen, när vi faktiskt, vad är kulturmiljö utifrån de andra förvaltningarna i kommunen, kanske inte bara kulturförvaltningen utan socialförvaltningen, arbetsmarknadsförvaltningen och så vidare. Kan vi ha de här parallella intressena samtidigt, löpande? Kan det få bli, kan historien få fortsätta? Och där tycker jag, där börjar det handla inte bara om en etablering som den här reformen heter, etablering av nyanlända in i samhället, utan det börjar faktiskt bli en integration där vi förhandlar fram nya konventioner. Hur möter liksom individer, förutsättningar, samhällsstrukturer, hur tar de form i det gemensamma rummet? Mm. Det tycker jag är jättespännande att tänka vidare på. Och faktiskt också, om jag får flika in, ta steget från att vi talar om för dem. För det är ju faktiskt ofta så det ser ut, att vi talar om för dem eller att vi hjälper dem. Det är vi som är på något sätt superior och ska då ge någon annan någonting. Ibland av välgörenhetsskäl till och med. Och då är man verkligen illa ute om man håller på så. Men tyvärr så ser det väldigt mycket ut så. Och man kan diskutera det hur mycket som helst. Jag vet att ni har en diskussion i era branscher om mångfald och såna här saker. Och vad innebär det? Och vilket perspektiv har man? Så det är en diskussion man bör ta och faktiskt också omformulera. Vi ska avrunda. Vi beskriver framförallt händelseutvecklingen liksom i metodhandboken. Hur behov blir resurser, hur vi skapar aktiviteter utifrån behoven och vad det får för effekter. Och parallellt så löper korta intervjuer som jag tror ger en ganska fin bild av heterogeniteten liksom i både praktikanter och handledare och entreprenörer på området och vilka liksom möten de leder till. Är det någonting man ska skicka med bara? Det är väldigt svårt att bli
konkret, över en konkret verktygslåda. Du kanske ska säga att du har skrivit en metodhandbok. Ja, det kanske jag ska säga. Ja, precis. Ja, vi har ju skrivit en metodhandbok tillsammans. Det är ju liksom det vi lanserar idag. Med det här som utgångspunkt, såklart. Så det här finns att läsa om i den. Vi försökte bli liksom konkret och handfasta. Med fokus på arbetsmarknadsinsatser, använd dem. Nu är det bara så att de ändras hela tiden, så skulle vi gå in i någon specifik så skulle vi nästan göra, tror jag, er en otjänst. Men det man kan säga, ta dem i bruk, omsätt dem i kulturmiljöerna, men gör dem, liksom, gör det på ett bra sätt. Inte för att utnyttja obetald arbetskraft. Det går jättebra att avväga. När är någon färdig, när förstår vi vad den här människan kan och vart den vill? Kanske helt fel, men hjälp den vidare. Och eller yrkeskompetenshöjd. Det finns jättemånga verktyg som också är resurser. Kulturmiljön är en jättebra plats att ta dem i bruk, så att säga. Jag måste... Ja. Resten får ni läsa om i metodhandboken. Ja, men jag har jättemycket den. Kvar. Jag vet att du har jättemycket kvar. Det får vi ta sen. Tack ska ni ha. Föredömligt tidhållning också. Och som ni märker, Jim och Susanne har massor att berätta om. Passa på, de är här hela dagen. Hugg dem på fikat, hugg dem på lunchen. Nej, ni får inte gå än. Det var så bra så att ni ska få en present också. Jättespännande tycker jag. Och naturligtvis, ni kan hålla på hela dagen. Och man kan ju bjuda in er, eller? Om man är intresserad. Bara, jag är ju konsult så jag vet hur man gör när man säljer mer. Så. Ni ska få en present. Som Lena ska berätta vad det är. Det är inte choklad. Vi kommer att lämna ut till alla talare här idag. Så alla som är medverkade i programmet är just, ni såg de här fantastiska slaggstenarna som Jim och Susanne också pratar om att man bygger hus av i Filipstad. Slaggsten är en restprodukt ifrån metallframställning och då har man gjort ljus också. Utav slaggsten. Så det är en koppling till Bergslagen. Så. Tack så mycket. Som sagt, passa på att hugg Susanne och Jim här nu under dagen. Nu ska vi oss in på studsmattan. Nu ska vi se vad vi fick för inspiration av det här. Och här har jag Åsa Anderljung från Botkyrka. Hej Åsa. Åsa kommer från en kommun som jobbar mycket och intensivt med integrationsfrågor. Också en förortskommun till Stockholm som har en snabb tillväxt också där. Vi har Lotta Boss från Riksantikvarieämbetet som du har följt det här projektet rätt nära. Och har en del tankar kring det. Vi har Tanja Ekegren från Länsstyrelsen i Värmland som jobbar med integrationsfrågor. Och sen har vi då Carl Magnus Gagge från Länsmuseet i Värmland. Förlåt, Västmanland. Ni har inte slagit ihop er än. Nej. Och har jobbat nära de här frågorna också, naturligtvis. Och följt långban på olika sätt. Välkomna. Och vi tänkte vi gör så här de här studsmattorna att ni får ett par minuter var. Med en egen reflektion och så tar vi det därifrån. Ska vi låta Åsa börja? Ja, jag jobbar i en kommun med kulturmiljöfrågor. Och jag ser ju det här ur ett kommunalt perspektiv. Botkyrka är mycket större än Filipstad. Och det som jag tänker på när jag läser om det här projektet, det är vilken genomslag det här projektet fick, känns det som, i kommunen. I vår kommun händer det väldigt mycket och på gott och ont så skulle jag, tror inte jag att ett sånt här projekt skulle synas lika mycket i kommunen. Det pågår så mycket. Och det gör ju också att det är 90 000 medborgare som har väldigt många möjligheter. De har också väldigt många av sina landsmän på plats. Så att det pågår en mängd olika grupper som träffas på fritiden eller i jobbsammanhang. Som att integrationen i en sån stor kommun sker, men den sker också inte alls parallellt. Vi har en segregerad kommun och vi gör mycket bra jobb, men
det som jag också reflekterar över ju, och det som jag tycker är styrkan i projektet, det är ju hur man har lyckats, som jag skulle vilja höra lite mer om faktiskt, exakt vilka är det som har samarbetat. För i min kommun så är vi stora, det är en stor organisation, och att komma åt det som vi i vår kommun heter arbetsplats och vuxenutbildning. Hur kommer jag åt dem? Hur kan jag komma åt? Hur vet jag det här årets ord för att öppna dörren för att vi ska kunna samarbeta med varandra? Det är den stora svårigheten, tycker jag. Och också att man ser att ni har jobbat på både regional och nationell nivå. Det är det som är den, och att alla har hittat den här sammanhanget i. Jag tänker också, ibland så är det ju så att det som jag också skulle vilja veta är, hur har ni jobbat med rekryteringen av de som jobbar i projektet? Har man valt till projektet eller har man blivit satt på projektet? De arbetstagarna i projektet. För det gör ju väldigt stor skillnad hur mycket man är medskapare i projektet då. Ens egen ingång i det. Det tänker jag är viktigt att och tänka, och det gör ju också att också stå för att här är en kulturmiljö som faktiskt behöver rustas upp. Och ibland kan man vare sig man vill eller inte vara på den platsen. Och att vi i kulturmiljösammanhang kanske kan stå för att ibland är det lite tråkigt också. Och sen kommer du kunna lära dig och förstå den här platsen om du vill det eller inte. Men jag menar, ibland är det som att vi kan be om ursäkt, liksom. Jag tror att det är bra att vara tydlig med ramen. För då kan man också välja eller välja bort. Precis som vi alla gör som individer. Tack så mycket. Du hade ett par frågor. Jag ska be någon med mikrofon och förbereda det. Men ni får inte svara än. Kom ihåg frågan. Så tar vi alla frågor på en gång sen. Tanja, vad tänker du? Ja. Jag jobbar ju på Länsstyrelsen Värmland och vet ju vad Filipstad har bidragit med när det gäller mottagandet av nyanlända genom åren. Och har följt Filipstad. Och när vi förra våren, jag och min kollega, bad att få komma ut till våra kommuner på studiebesök, så sa Filipstad direkt, kom till oss, till Långban. Vi kom dit med... Jag vet inte vad vi hade förväntat oss, men vi hade inte förväntat oss det här, tror jag. Det var en helt annan... Alltså att gå från det här tunga som vi ibland upplever att... Ja, men ni såg de här siffrorna, det är försörjningsstöd som har skenat i höjden. Det har varit en utsatt situation för den här lilla kommunen. Och sen så kommer man till Långban där man ser att... Perspektivet har vänts totalt. Man pratar om integration på ett sätt som för mig är väldigt inspirerande. För jag håller helt och hållet med Jim när han säger att vi pratar integration men menar assimilation. Nästan alltid när vi pratar om integration i stort. Men här pratade man integration och med den betydelsen om att man ska vara medskapare till platsen. Man ska... Var delaktig, det här delägarskapet. Ta platsen i bruk. Man har liksom tagit en plats i anspråk och att man får göra det. Man får vara med och bidra i historien. Det var för mig väldigt inspirerande. Och det är ju ingenting som behöver stanna i arbetet med i olika kulturmiljöer. Utan det är ju så här det ska vara. I all integration, i alla samhällssektorer och i alla branscher. Nu när vi pratar om etablering av nyanlända så blir det nästan att man liksom, de här nyanlända ska jobba inom vissa branscher på vissa ställen. Det är vi myndigheter som pekar ut vart man ska. Det är Arbetsförmedlingens ganska knapphändiga kartläggningar som styr oerhört mycket. Det är väldigt lite delaktigheter för individen. Det är väldigt lite just det här att komma in i samhället, jag äger min plats här på jorden och jag får vara med att skapa Sverige. Eller ett samhälle, en kommun. Så. Det har jag tagit med mig väldigt starkt från Långban. Tack. Då går vi till Västmanlands museum. Eller rätt sagt, Magnus, vad tänker du? Ja, det är ett fantastiskt projekt. Verkligen.
Och jag tänker ju på hela Bergslagen egentligen, att den situation som Filipstad befinner sig i, det är många andra kommuner som är precis i samma situation. Och jag tänker också att på något sätt så missar vi ofta att binda ihop det här med utveckling och integration. Regional utveckling och integration som den här konferensen egentligen handlar om. Det är sällan integrerade processer det här. Trots att ny forskning och ser att Bergslagen har en utveckling. Vi är väldigt belastade av Bergslagskrisen under 70-80-talet, men det har ju gått 40 år och vi kanske börjar tänka bort den. Vi ser att det finns en tillväxt, och det är just inom småföretagande, inom besöksnäring och turism som Bergslagen har sin framtid just nu. Så att det här är ett väldigt viktigt område. Och varför det här projektet är så lyckat, tror jag, det är ju att man på något sätt tagit det här helhetsgreppet. Kopplat ihop det här med samhällsutveckling och samhällsdeltagande. På bredden verkligen. Och också att man har satt behoven liksom i fokus. Inte redan vet vilka behoven är när man inleder, utan man har tagit reda på det. Sett, vad har platsen för behov? Vad har människorna för behov, inte minst? Och kanske att människan liksom på något sätt har varit på något sätt i centrum i det här. Människornas behov. Och då tänker jag lite sådär, det här med varför sådana här platser är så intressanta och viktiga. Det är någonting som förenar oss människor. Alla vi människor så är vi ju identitetssökande. Vi har väl liksom alla har vi behov av att förstå förändringar och få se oss själva i ett sammanhang. Och då är ju de här platserna väldigt bra. Alltså, de är ju på något sätt väldigt tydliga utgångspunkter. De har ofta väldigt tydliga strukturer. Och kan behöva stärkas upp också. De ger ofta svar på, eller hjälper en att förstå, vad hör jag hemma i världen, i livet, i den egna kroppen, i bostaden. Ja, det är frågor som de flesta ställer. Mm. Intressant öppning. Vi kommer tillbaka till det. Lotta, vad tänker du? Jag har haft förmånen att få följa det här projektet egentligen lite grann ifrån början delvis. Och parallellt då med det projekt som handlar om att ta fram en vision för kulturmiljöarbetet. Och jag ser det här projektet som, ja, jag skulle våga säga visionsbärande faktiskt på flera olika sätt. Visionen för kulturmiljöarbetet är ju att alla oavsett bakgrund upplever att de kan göra anspråk på det kulturarv som format Sverige. Det vill säga, all människa kan på olika sätt använda historiska spår för att skapa mening och sammanhang. Och det tycker jag att det här projektet visar väldigt tydligt. Och det kopplar väldigt, så som jag uppfattar det, tillbaka till den ansats som man faktiskt har haft i det här projektet från början. Som utgår väldigt mycket från individen och inte någon sorts föreställning om hur en viss grupp utifrån en föreställd kulturuppfattning kanske borde hanteras. Den andra delen handlar väldigt mycket om, som också är visionsbärande, just om kulturarvets potential för upplevelsen av tillhörighet. Och som Tanja var in på här, just det här hur man har lyckats skapa det genom delaktighet och medskapande, att man känner ägandeskap för den här platsen nu. Och den sista delen, tre delar som sagt i det här som jag anser var visionsbärande, det är just den här lite, eller väldigt mycket mer konkret handfast som handlar om en mångfald av kulturmiljöer. Där man genom då satsningen på landskapsvård och byggnadsvård. För vi ser ju tendenser till att det här hantverkskunnandet för att faktiskt bevara kulturmiljön på olika sätt. Det finns brister, återväxten eller vad ska jag säga är inte helt säkrad. Men här har man också lyckats att ta vara på det. Tack. Vi ska börja diskutera de här frågorna. Men först ska vi ta den här frågan som ni fick där.
Hur blir man behörig för att delta i projektet? Hur rekryterar ni? Ja, det var väl flera frågor egentligen där. Ja, men du får bara en nu. Nej, men jag tycker det var en viktig fråga som jag faktiskt väljer att svara på. Ja. Det är väldigt enkelt att välja ut folk. Man kartlägger dem och tittar vad de har för kompetens och sen så är det bra med det. Ungefär. Eftersom vi har gjort det då, med alla människor. Det är det ena, men det här med större och mindre kommun. För vad det handlar väldigt mycket om, det är faktiskt att få en medvetenhet att det är hela kommunens ansvar. Alla som jobbar, alla verksamheter. Det är inte integrationsenhetens ansvar. Det är lika mycket tekniska kontorets ansvar. Och där har vi jobbat stenhårt med från högsta politiker till högsta tjänstemän till undersköterskan på golvet att faktiskt få dem att inse det. Och också siffersatt det. För om inte tekniska kontoret är med och gör de här sakerna som vi vill, då blir det 400 000 spänn mindre nästa år att lägga asfalt för. Punkt slut. För allting hänger ihop. Och det här har vi fått till, och det får du till i din kommun om medvetenheten finns och om man vågar att se verkligheten. Och då kommer vi in på, jag är en gammal kommunalanställd också under många, många år. Mm. Jag pratade med dig, Åsa, innan också om det här med, alltså, det är lätt att prata om det här med att jobba över sektorsgränser och tvärsektoriellt och sådär. Det säger varenda kommunchef tycker att det ska vi göra. Men vi vet att hur vi organiserar oss har betydelse. Hur tänker du när de tycker att det är så lätt att göra det här i Filipstad? Men det går. Ja. Jo, men man gör ju det i många kommuner. Vi gör det också i vår egen kommun. Men jag tänker också att kulturmiljöarbetet, vi kanske inte är så duktiga på att säga att ja, men det här måste också göras. Att det ska snöröjas eller att det ska vara personal på dagis. Det är lättare. Där tror jag att man också inom vår sektor måste säga att det här jobbet behöver också göras. Det tror jag inte vi är lika bra på. Men jag förstod fortfarande inte, kunde man som deltagare välja bort er? Det är jag intresserad av faktiskt. För det är absolut. Ja. Är det någon som har gjort det? Ja. Ja, i ömsesidig överenskommelse också ibland. Man inser att människor kom ut och hade blivit kartlagd som trädgårdsarbetare. Av Arbetsförmedlingen. Nej, men ingenting fungerar. Från nagellängd till liksom utstyrsel. Helt fel plats. För alla parter uppenbart. Ja, men fine. Då vet vi det. Det är ju faktiskt jätteviktig kunskap. Mm. Och då vet man, kan man gå vidare liksom, i livet. Jag tänker också, hörni, på utifrån det ni sa. Vi pratar om integration som om det är någonting som någon annan ska göra gentemot oss ibland i samhället. De ska integreras, men vi ska ju också integreras, om det skulle jag tänker. Hur hanterar man det i de här miljöerna? Alltså att lokalbefolkningen, om jag uttrycker mig lite starvigt, också förstår vad det är som pågår och inte känner att de är vid sidan om och så. Vad säger du, Karl-Magnus? Ja, det är jätteviktigt att som ni har jobbat med de här breda processerna, liksom att kommunen är på något sätt i centrum. För kommunen representerar ju hela kommunen och representerar alla invånarna. Mm. Sen är ju en viktig del, och det är ju en samverkan med föreningslivet. Och vi som jobbar med kulturmiljö, vi måste tänka om. Vi ska inte själva liksom driva de här processerna, tror jag. Vi ska bara se oss som en resurs, ett stöd i arbetet. Vi måste släppa fram andra, och föreningslivet är ju jätteviktiga, för de har ju helt andra liksom kontakter och andra möjligheter, och där sker också ett möte direkt. Det finns ju jättemycket exempel på det i just integrationsområdet, där Röda Korset, där bildas speciella föreningar. I Västerås har vi något som heter TGVS. Tillsammans gör vi skillnad, som gör fantastiska insatser. Så ser det ut överallt. Så framför de här nya arbetsformerna och de här nya arbetsprocesserna, det är det som måste till. Vi måste tänka bort. Vi gör bara en sak i taget. Ofta glömmer vi bort, när vi jobbar med kulturarbetet, det är ju besöksmålsutveckling. Alltså, vi glömmer ofta bort själva användandet idag, hur vi ska bruka och använda kulturarvet. Det är ju inte där vi ofta inte är. Vi jobbar med vård. Bevarande bara. Det är bara en del av kulturmiljöarbetet. Det måste integreras. Och släpp fram kommunerna och föreningslivet.
Det var ju lite av Lars inledning också att se det här mycket bredare än traditionellt, så att säga, att jobba med både utveckling och bevarande samtidigt. Och då ni på RA, vad tar ni med er på Riksantikvarieämbetet, Lotta, av det här projektet? Någonting som du tänker på det här? Nu ringer de till mig, för nu är det snart tiden ute här. Ja, men väldigt mycket naturligtvis. Ja. Men ska jag välja en sak, så det jag har fastnat mycket kring, som jag tycker man visar väldigt på ett väldigt bra pedagogiskt sätt i metodhandboken till exempel, så det är just det här med mötet och omförhandlingen, vad det är som sker när olika perspektiv, livsåskådningar och så vidare möts. Och den diskussion kring vad är det vi... Allt det här ryms ju i det här luddiga kulturarvsbegreppet naturligtvis på olika sätt. Vad är vi liksom villig och på olika sätt ändrar på? Och vad vill vi inte ändra på? Alltså fråga till exempel om jämställdhet och så vidare. Så att ja, den tycker jag är väldigt intressant. Ja, intressant. Och då kommer vi ju till den kanske svåraste frågan med sådana här projekt. Vad händer sen? Vi pratade lite om det du och jag innan. Alltså, vad gör man för att sånt här ska leva vidare och ta som hand i positiv bemärkelse? Ja, precis. Det var också som Jim sa, att vi fortsätter ju. Det här tvärsektoriella samarbetet i Värmland kommer definitivt fortsätta. Vi har ett möte inbokat på Länsstyrelsen relativt snart. Och det är ju också samverkan... internt på Länsstyrelsen mellan kulturmiljöfunktionen och oss som jobbar med integration. Och sen så hoppas jag att det här sprids. Jag vet att det finns representanter från flera länsstyrelser här. Jag gissar att ni inte jobbar med integration, för jag känner inte igen något enda namn. Men säg till era kollegor som jobbar med integration att de kan kontakta mig, så kan jag lotsa vidare. Och vi har bjudit in Susanne, jag vet inte om Jim kommer också, i april när alla länsstyrelse integrationsutvecklare kommer, så att då kommer de också få bli inspirerade av det här. För att risken är ju med alla projekt inom allt att det stannar efter projekttiden. Att man inte ser den ekonomiska långsiktiga nyttan, att man bara tittar på ekonomin här och nu. Men om man ser i ett längre perspektiv, så skapar ju den här delaktigheten och det här som vi har pratat om faktiskt liksom en bra grund att stå på i ett längre perspektiv. Så att det gäller ju att få alla de här i den här samverkan som vi har byggt upp att förstå nyttan. Och då är det ju också det att få hela kommunen och hela länsstyrelsen, hela länet att förstå nyttan. Inte bara att det rör en liten del av samhället här borta. Det tycker jag blev en bra avslutning. Tack ska ni ha allihop. Tack.